Den var ju för tjåligt. Den är stor, kär! Ja, den är bäst. Ja. Har du? Ja. Ja, två. Därför att vi har äntligen fått hit dig till traktorn. Är det en bil och vanlig sak? Nej, det är en sån de kallar för A-traktor. Där får man vara 15 år och ha såna. Ja, dem. Ja, lille mannen blev lite hungrig här så han fick ju ha en borgare.